Morsning korsning! Jag tänkte vi skulle ta och eh, titta på hur vi kan få sidan att se ut lite grann som vi vill. Och eh, eftersom vi är noobies på det här så använder vi det enklaste sättet till att börja med. Nämligen att hitta ett tema som typ passar. Det här är det absolut enklaste sättet att komma igång med sin sajt och få den att se ut ungefär i alla fall som jag hade tänkt oss. Så Vi ska ta och byta tema på den här sidan. Inget ont om 2020-temat, det är fina, fina grejer. Men jag tänkte ändå vi skulle ta och se hur vi kan göra för att ändra det här. Jag trycker på Dashboard och Themes. Och här får jag då upp de tre teman som jag har installerade. Jag använder just nu 2020-temat. Om jag vill istället använda mig av 2019 så hovrar jag över det här temat och trycker på activate-knappen. Jag ser här att 2019 är det temat som är aktivt. och Vill jag så kan jag trycka på temat för att få upp mer information om temat och så vidare. Jag får upp snabbknappar för att ändra i temat, lägga till widgets och hantera menyer. Men om vi undrar hur sidan helt enkelt ser ut så ser vi här att det är den som är aktiv. Så vi trycker på visit site. Och Genom ett trollslag så har vi då fått en sida som ser ut på det här sättet. Jag ser min post där uppe och här har vi de gamla grejerna. Lilla voven är fortfarande med här uppe. Så där ser min sida ut helt enkelt om jag använder mig av det temat. Vi kan gå vidare och titta på det här 2017-temat genom att trycka Activate på den. Visit site igen. Och jag får upp den här vackra bilden och om jag scrollar så får jag upp min post och en Sidebar här. Här ser jag även att lilla voven har lagt sig där i det här fallet. Där temat har edit-knapp för att editera poster och så vidare. Men det finns ju många teman att välja på. Om jag klickar på knappen Add New. Så kommer jag till temabläddraren. Det finns många sätt att kunna få ett nytt tema på sin sajt. Det finns jättemånga olika sätt att få ett nytt tema. Och jag tänkte vi kan väl ta och prata lite grann om hur vi skulle kunna tänkas göra det där. Längst upp så visar den 15 stycken featured teman. Jag ser hur de temana ser ut här. Jag kan klicka in stål på något utav temana för att få det temat. Vi scrollar upp igen här. Jag har en knapp som heter Popular. Här, här får jag då de, de vad ska vi säga, populäraste teman som finns just nu. 2019 och 2017. Och de andra välkända ifrån, <här> ifrån Wordpress original. <här> Sorry! De ligger alltid högt på den här listan. Hello Elementor har vi här också. Jag har massvis med teman här. Det här är en topplista över teman. Ju längre upp du landar på den här listan desto mer vanligare. Jag kan ta och kolla in senaste uppladdade teman. Det finns Många, många tusentals temat här. Om jag har favoritmarkerat några teman så landar de här. Det finns även en liten sökmotor där jag tänkte vi skulle ta och kika på. Låt oss säga att vi har några krav på våran sida. Låt oss säga att den här sidan som jag vill ha ska vara bra för photography. Den ska vara bra för bloggar. Den ska kunna ha custom background och custom header för det är viktigt för mig. Sedan så vill jag att det ska vara widgets i foten. Och jag vill ha en tvåkolumnare med en sidebar till höger. Låt oss säga att de där sakerna är viktiga för mig. Apply filters. Och då kan jag då se teman som motsvara det här. Så nu kan jag leta tema och hitta ett tema som jag tycker är bra. Jag tar och eh, tar bort alla mina filter där för det var, det var mycket konstiga filter jag valde till där. Så om vi då ska klicka, om vi ska hitta ett tema som typ passar så klickar jag på Popular. Och eh, här kan jag då scrolla efter teman som är bra. Det som är extremt svårt, för det finns, faktiskt, det finns faktiskt någonting som är extremt svårt med det här också. När man tittar på teman så är det så lätt att man tänker snyggt. Det ska man absolut inte tänka. Strunta i snyggt. Spelar ingen roll, snyggt kan man lösa på jätteenkelt. Det vi vill titta på är andra saker. Det vi vill titta på kanske framför allt på ett tema. Hur är menyn? Menyn är inte enkel att ändra på. Vill jag ha en meny som är exempelvis till vänster? Eller vill jag ha en meny som ligger upp till på en exempelvis vit bakgrund som det här futurio-temat har? Eller vill jag ha en stor bildyta som menyn lägger sig över. De sakerna är betydligt viktigare att tänka på. Så att spendera tid på att leta teman det är mycket väl investerad tid. Men observera att det är viktigare att hitta ett tema som har den funktionaliteten man söker. Och mycket av funktionaliteten handlar om just hur är menyn? Hur har de valt att göra menyn? Det är superviktigt. Det är betydligt viktigare för det är så lätt att titta på den här bilden som är på omslaget här och se att, så här att ja, den där bilden den var snygg och den där bilden den var ful så då blir det här temat bättre. Men om vi tittar på de här så ser vi att menyn på det här Ocean VP-temat ligger sig ovanpå liksom, menyn är på en vit bakgrund. Medan på den här så är det på en bildbakgrund. Att få menyn på en bildbakgrund kan vara böket För säg att du scrollar på en sån här sida. Då försvinner ju menyn helt enkelt. Så det finns mycket saker att tänka på vad det gäller det tema. Låt oss nu säga att vi hittar ett tema som eh, verkar funka bra. Hästiga tema till exempel, det gillar jag. Jag klickar på hästiga temat. Då får jag en preview på hur hästiga temat kan tänkas se ut. Jag får upp lite information om det här. Jag ser till exempel att 283 ratings har temat fått. Och Det är femstjärnigt. Jag kan klicka på det här. Det är femstjärnigt i snitt på det temat. Så jag kan klicka på ratings och läsa vad folk har sagt. Jag kan se att det här temat verkar ha bra stöd för WooCommerce och så vidare. Det funkar bra med Elementor Page Builder. Det är responsivt och sådär. Ser bra, ut, helt, ser bra ut helt enkelt. Det är Retina-redo, bra för sökmotorer och så vidare. Det här tycker jag ser helt okej okay ut det här hästiga temat. Jag trycker på install-knappen för jag vill ha hästiga temat. Vill ha, vill ha, vill ha. Det som händer är att eh, i bakgrunden så har hästiga temat laddats hem och lagt sig i min WP Content Themes-katalog kan kryssa den där. För nu har vi, om vi tittar på mina teman. Så har vi nu de här tre teman som vi hade förut. Men vi har dessutom fått Hestia temat Jag trycker på Activate för att aktivera Hestia temat För upp lite information här. Hestia is now installed and ready to use. We assembled some links to get you started. Import Demo Content. Jag kan trycka på en knapp här. Det är också en sån här grej som utmärker bra teman. Jag kan trycka på en knapp för att importera demoinnehåll, det vill säga demobilder, demoposter, demopages och så vidare. Eh, ofta är det något sånt där jag vill ha. Eh, jag kan customiza temat. Jag vill inte veta om sånt där så jag trycker på krysset där. Nytt tema är aktiverat, Visit Site. Så här ser nu min sajt ut. Och i den här sajten så har jag nu skapat mig någonting att bygga på tycker jag. Vi kan ta och titta i våran dashboard. Under Appearance så har jag nu fått en ny grej här nere som heter Hestia Options. Vissa teman, inte alla, men vissa teman har optionsinställningar som exempelvis den här. Här kan jag göra massa temasaker. Jag kan visserligen göra en del temasaker under Customize. Men just det här temat exempelvis tillåter mig att göra många, många mer saker. Jag kan få läsa dokumentationen. Jag har en knapp som heter Recommended Actions. Vad är det den vill att jag ska göra? Ja, det finns ett plugin som heter Orbit Fox. Och det här pluginet Orbit Fox det rekommenderar hästiga utvecklarna att jag ska installera. Så då finns det en snabbknapp för att installera och aktivera det där. Då. Useful plugins. Här finns också en lista över plugins som funkar bra ihop med det här temat. Och Det här är bra att ha saker för just det här temat. Support. Jag kan få support om den här. Jättetrevligt. En changelog så jag kan få reda på vad det är som har ändrats. Free versus pro. Nu är det ju som så att hästiga bland många andra teman finns i fria versioner och i provversioner. Och jag kan då se vad det är för någonting som ändras om jag skulle köpa hästiga temat Här ser jag till exempel att Section Reordering är någonting som inte följer med i gratisvarianten. shortcoder för olika sektioner. En slider upp i headen. Att jag mer kan ändra färger. Att dittan och datan. Och så ser jag exempelvis vad det kostar om jag trycker på knappen. Om jag vill ha Hestra Pro så kan jag köpa helt enkelt Hestra Pro. Absolut inget fel i att köpa teman. Kanske inte just när ni läser en kurs men sedan när ni börjar jobba med Wordpress exempelvis då, då är det definitivt en bra idé att köpa tema. Du kan ju tänka själv. Ska jag som konsult lägga 40 000 kronor på att utveckla tema eller ska jag köpa ett tema för 50 spänn? Ja, det kan ju vara en tuff avvägning där men köpa teman är bara en bra grej. Mm. Sites Library. Det här är som sagt en sak som hör till Hestia temat så Om jag tar ett annat tema så finns det inget Sites Library. Det finns, hela den här sidan är ju Hestia Options. Så det här är saker som bara finns i Hestia. Om jag vill så kan jag då importera olika sidor här. Alla de här är olika layout-varianter och alla de här bygger på Hästia. Alla de här är Hästia-demon. Jag ser att med gratisvarianten så kan jag importera den där sajten. Eller den där, eller den där, eller den där, eller den där. Om vi tittar på den där så kan jag inte importera den därför att den tillhör provversionen. Om jag hade haft provversionen så hade jag kunnat importera även den där. Vi kan väl ta och hoppa till Customize i alla fall. Under Customize så kan jag välja vad det är för saker som jag ska kunna göra på den här sidan. Här finns saker och ting som jag inte vill veta om just nu. Mitt tema är Hestia, jajamensan. Den rekommenderar att jag installerar det där pluginet. Har jag inte tänkt att göra faktiskt. View features finns i just det här temat. Här kan jag då se vad det finns det för saker som jag får om jag köper temat. Jag kan i vanlig ordning ändra Site Identity. Jag kan sätta en logo. Jag kan ha en headerbild om jag vill det. Jag har inte förberett bilderna. Det är mycket jobb att förbereda bilder. Jag kan ändra hur saker och ting ska tänkas se ut helt enkelt. Alla teman har sina egna inställningar som jag kan göra. Så man blir, man blir liksom kompis med ett tema efter en stund. Och man märker att man kan göra olika saker på olika teman. Så det är lite därför man behöver sätta sig ner och helt enkelt bli kompis med ett tema. Och för att bli kompis med temat så måste man ju först välja temat. Och kom ihåg det jag sa, att titta mycket på grovlayouten av temat och kanske speciellt på hur är menyer och logoytor, hur är de ordnade helt enkelt. Jag kan då sätta eh, olika navigationer här. Jag ser att det finns någonting som heter Very Top Bar. Här kan jag då lägga till en navigationslist där. Jag har en annan navigationslist som jag kan välja lite grann var den ska vara och hur den ska se ut. Jag kan till och med, till och med lägga till en Widget i Navigationytan. Vad vill jag ha för header-settings? Hur vill jag att saker och ting ska se ut här? Hästja råkade jag faktiskt inte ta. Hästja är ett av de bättre teman om du faktiskt frågar mig. Häst, jag har jättemycket options. Du kan, ni inser att man kan göra så mycket grejer utan att ha skrivit en radkod verkligen. Så du behöver inte koda ihjäl dig för att hitta ett tema och anpassa det här temat på det sättet som du vill. Det är mycket praktiskt att kunna göra det. Så man kommer faktiskt väldigt långt med tekniken, hitta ett tema som typ passar. Nu vet jag att eh, det här ser ju inte alls ut som på bilden. Vad har jag köpt? <laughs> jag har inte köpt. Eh, om jag ändrar bilden, om jag ändrar den här rosa bakgrunden till en bild och så vidare, lägger lite tid på det här så får jag den ungefär som jag hade tänkt mig. Jag kan också gå in under Appearance, Hestia Options och Sites Library och helt enkelt importera någon av de här sajterna för att få den att se ut ungefär som jag hade velat. Så det där är ett sätt att leta teman och man kan hitta, man kan hitta ungefär faktiskt det man sökte genom att helt enkelt leta. Det finns så mycket teman. och nu kan ju nämna så att det finns si så många teman rakt i Wordpress. Sen så finns det webbsidor som lever på att eh, sälja Wordpress-teman. Om vi söker på Themes Wordpress exempelvis. Så får vi ut jättemycket olika träffar och eh, om vi tar exempelvis och surfar till eh, ThemeForest så har ThemeForest Forest det är mycket olika Wordpress-teman. och De här Wordpress-teman kostar, ja till exempel det där temat, 60 dollar. 60 dollar, 39 dollar. Så de här teman kostar att köpa. Men var inte rädda för det. För väldigt ofta så brukar det vara kvalitetsgrejer som man köper. Nu simmade jag ur bild här. Jag, tänkte inte på... jag visade någonting på skärmen och det såg inte ni. Ni kan väl göra sådär. Och så surfar vi till theme. ah. Themes Wordpress. och Här får vi då massvis med olika ställen som säljer Temla. Template Monster kan man då köpa teman och man ser vad olika teman kostar och vi kan få demo på dem. och så här. Den jag var inne på alldeles nyss är Theme Forest. En liten favorit. Här får du också upp massvis med teman och så ser du vad de olika teman kostar. och så där. Var inte rädda för att när ni börjar jobba i alla fall för att köpa teman, det är inget farligt alls att köpa teman och det är ett väldigt kostnadseffektivt sätt att komma fram till den sajten som man hade tänkt sig. Sådär, det var den enklaste modellen. Att vi hittar ett tema som typ passar. Och som ni antagligen har märkt så kan vi anpassa temat rätt så långt och få ett tema som faktiskt är riktigt bra. Som funkar riktigt bra för det vi hade tänkt oss. Så, nu ska jag sluta tjata. En liten stund i alla fall. <laughs> har det gott, hej då.